Malin, Malin, kom hit och titta! Visst är det snyggt? Jo pappa, det är så hemskt snyggt. Ja, hemskt snyggt. Du, du, vart är Johan och Niklas? Jo, de är ute och fiskar, det vet du. Oj, just det, ja. Det blir ju fisk till middag ikväll. Ja, det är ju gott. Undrar vad tjorven kommer sen, tänk att båtsman är borta. Mamma, mamma, vet du vad? Teddy och Freddy har tagit båtsman. Pappa, pappa, vet du vad? Teddy och Freddy tar med sig båtsman ut på skäret. Låt mig vara. Pappa, pappa! Teddy och Freddy tar med sig båtsman ut på skäret. Måste du väcka mig 6 på morgonen för det? Ja, men det får de inte. Det är min hund. Nu ska jag gå min väg och då har ni ingen tjorv längre. Men Tjorven, ska du gå din väg? Det är bäst det, ska jag tro. Hur är det, kompisar? Vill ni ha lite mat? Ja, men då var det gjort. Sommarens första getingsteg. Är det någon fisk eller? Där, där! Hej Pelle! Hej! Vill du se vilket fin getingbord jag har borta? Kolla! Nej, jag är inte tid. Jag ska gå till Södermalm som är hem i trädet. Men vad gör du för märke? Lala! La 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 la. Jag håller på att fixa lite riktig gentleman, ser du. Ja, men är du det då, farbror Melker? Men det är klart jag är, det ser du väl. Men, försvinn! Men stå still, pappa! Nej du, jag litar inte på dina små husdjur. Nu du. Hur mina nytvättade fönster! Ah, oj, oj då. Det var ju dumt. Men, farbror Melker, var du tvungen att göra sådär?
Ja, det kan man fråga sig. Gjorde du så där med meningen, farbror Melker? Men du, kan du inte gå och leka någon annanstans? Jo, men det är ju så roligt här. Hej då! Hej då! Undrar vart vi är. Hur länge har vi kört egentligen? I en vecka ungefär. Det känns så i alla fall. Melker, vet du vad? Nej, jag vet inte vad. Men vet du vad? Ta en kaka. Åh, tack snälla farbror Melker. Det var bussigt. Farbror Melker, vet du vad? Nej. Jag är jättearg på Teddy och Freddy. Jaså, varför det då? De har tagit med sig båt som är ute på sjön och nu kan de inte hitta hem. Kan de inte hitta hem? Nej. Varför det då? Det kommer tjocka. Det har de sagt på Södermans radio. Det är massor av dimma. Dimma? Nej. Solen skiner. Det börjar ute på sjön. Och nu kan de inte hitta hem. Men vad säger du? Johan och Niklas. Kan de inte hitta hem?